inte bli hjältar. Men du låg alltid steget före. Det var inget räddningsuppdrag. Nå planetens yta. Undersök om den blivit beboelig. Bibehåll alltid kommunikationen. Terraformeringen av T13 kommer säkra våran framtid. Lycka till, Fenix 2. Tack, centralen. Vi kommer bekräfta planeten som vårt nya hem. Klart slut. Allting verkar ha pågått längre än planerat. Fenix? Ni är vaken igen. Vad fan? Fixa ljuset för i helvete fort! Men uppdraget var långt ifrån över. Fenix 2 till centralen. Vi har anlänt till vår destination. Jaha, Felix. Det var den energikällan. Fenix 2 till centralen kom. Fenix 2 till centralen kom. Fenix 2 till centralen kom. Jag har en signal. Okänd. Från planetens yta. Aktivera full scan av T13. Du tror fortfarande att Fenix 1 tog sig hit, eller hur? Scanna är tillbaka stabila syrenivåer. Så uppdraget är i vilket fall att landa. Vi tar de prover vi behöver och hittar skeppet för att ta oss hem. Men Fenix 1 är inte vårt uppdrag. Vi hade inte något val. Jag ser fortfarande inte ut att ha fler möjligheter. Du borde inte kunna resa dig. Fascinerande. Jag heter Ann förresten. Vart är jag någonstans? Varför har ni låst in mig? Felix. Varför dör alla omkring dig? Ju mer jag tänker på det, desto mer häpen blir jag att en plats så långt borta kan kännas så bekant. Det är ingen skillnad alls. De skapade verkligen ett nytt hem. Vårt uppdrag är att återvända hem. Någon måste vara den första. Signalkällan. Jag vet inte hur mycket mer jag kan ta. Jag vet inte vad som händer. Jag vet fortfarande inte ens vad det var vi hittade.
Fredrik. Jag har fan hittat en av dem ändå. Fredrik. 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 Vad hände med dem? Jag tänker gå närmare. Vänta! Vi måste härifrån. Det går snabbare om vi delar på oss. Håll kontakt. Jag hörde det tidigare. Men någon gång kanske du också förstår. Någon gång kanske jag också förstår. Vad ingen av oss först visste var att det inte fanns någon väg ut. 524 ton, Felix. Det var trycket som applicerades på senaste assistent. Men vi såg aldrig att du släppte en byggnad på honom. Måste hjälpa oss. Hjälpa dig, Felix. Vad betyder det att vara en hjälte? Skydda allting som betyder något. Att alltid veta vilken väg som är rätt. Att aldrig avvika från vägen man valt. Du har krossat 10 av oss på 2 veckor, Felix. Om inte du kan ge oss svar måste vi ta dem. Proverna du tog är otillräckliga. Din rapport är otillräcklig. Vi behöver mer. Även om ingen riktigt vet vad de ska säga. Skit i det. Vi kommer dö båda två om du stannar kvar.
Vi kommer ta oss härifrån båda två. Slut för uppdraget. Det är det enda. Även om allt verkar förlorat. Spring! Så verkar det du alltid ha svar. Genom dina handlingar. Jag är inte som du. Du måste släppa ut mig. Hur ska du kunna göra det? Jag vet inte varför det är så här. Men kära Felix, ditt uppdrag är över. Jag vet inte alltid vad jag behöver göra. Jag skulle bara undersöka planeten, snälla. Om jag bara hade kontroll. Det är jävla lyset. Hansson. Nej, gå inte in! En del av dig. Eller hur? Du hittade till och med Fenix 1. Och du kom till och med hem. Jag vet att det är meningslöst.
över det som du har fått med dig hem. Vad var egentligen vårt uppdrag? Säg att jag äntligen förstått.